Kongen som är tränare för Kalmar. Tellin. Det är Chibitski. Och det är 1-0 för Jönköping Södra. Nykomlingen tar ledningen efter 15 minuters spel. Och nyförvärvet Pavel Chibitski presenterar sig direkt i den allsvenska premiären. Och det var ett välavvägt inlägg från lagkaptenen Tommy Tellin som gjorde sig spelbar här ute. Höll bredd i spelet och hittar ju Chibitski perfekt.